Där släpper startbilen fältet 5. Pitty Pat Hanover är mycket startsnabb för Jim Oskarsson. Som andra häst 3 och Joe Hornein längre ut 4. Livy Edwards mellan hästar 2 Orange Avenue. 5 Pitty Pat Hanover tar hand om ledningen fram i andra spår och nummer 2 Orange Avenue. Försöker komma ner bakom gör nummer 4 Livy Edwards. Galopp, då har vi då för nummer 4 Livy Edwards framme som första häst i andra spåret. Nummer 11 Montemajor. Fjärde vinner invändigt för 6 Pearl Follow. ...500 meter öppnar vi på en 12,5. Med 2 Orange Avenue för 5 Pitty Pat Hanover. Montemajor finns som första häst i andra spår. Andra utvändigt för 9 Lavlorn. Det gör ni tack till fram och testa lite med nummer 11 Montemajor. Jörgen Sjunnesson, han har kommandot med nummer 2 Orange Avenue och försöker väl svara nummer 11 Montemajor som lägger tufft tryck när vi strax har ett varv kvar till mål. Så det blir lilla skifte där framme. Det är 11 Montemajor som tar över för Johnny Takter. Som första häst i andra spår en bit bak då nummer 9 Lavlorn. Han drar utvändigt till 10 Serronera. Och vi har öppnat första varvet på 1,12,7. Andra utvändigt är 10 Serronera ut som tredje häst i andra spår och nummer 6 Pearl Follow. Fjärde utvändigt hittar vi 7 Raptor Olavec. Femte utvändigt är 8 Valli Fjemme. Som fjärde häst på innespår är nummer 3 Ojo Hornline. I ryggen på den är nummer 1 PG Ville. Fältet avslutas invändigt av nummer 12 Emir Rolls. Där bakom 4 Livy Edwards. 700 meter kvar till mål. Kommer nummer 11 Montemajor att stå pall för denna tuffa inledningen. Han leder med Johnny Takter när vi har 600 meter kvar till mål. Vi öppnar de första 1500 meterna på 1,15,0. På utsidan hittar vi 9 Lavlorn. I rygg på ledan 2 Orange Avenue. Andra utvändigt för 10 Serronera och Flemming Jensen. Pearl Follow finns som tredje gäst i denna spår. Och invändigt nummer 5 Pitty Pat Hanover. 7 Raptor och Lavec försöker långt bakifrån kön. 300 meter kvar till mål, klockan ringer. 11 Montemajor ser fortsatt dunderfin ut för Takter. Svänger in på upploppet i ledningen. I ryggen finns Orange Avenue. Utvändigt försöker Lavlon. Mittebanan 10 Serena. Längst ut 7 Raptor Lavec. Via stretchen 5 Pitty Pat Hanover. 100 meter kvar till mål. 2 Orange Avenue. Försöker utmana nummer 11 Montemajor. Längst in 5 Pitty Pat Hanover. Det är hårt i mål. Här var nummer 11 Montemajor och Johnny Takter. 2 i mål var 5 Pitty Pat Hanover och Jim Oskarsson. 3 i mål nummer 2 Orange Avenue och Jörgen Sjunnesson. 11-5-2. Montemajor är uppfödd av Tal AB i Arvika. Ägare gör Jonas Moberg med flera. Flemming Jensen tränar hästen som körs till seger av Johnny Takter.
Johnny Takter avslutar alltså V65-an med Montemajor och gör det efter en riktigt bra insats av hästen Montemajor. Ja, Johnny, vi ses här igen, men om vi börjar, det var 12-7 första varvet. Hur gick tankarna då? Ja, vad ska jag säga? Det blir inte att fresa. Sen in på upploppet, känslan. Han visar ju ett härligt löp, inte minst. Ja, det är en väldigt fin häst där. Som jag sagt, han var klassen över de andra, tycker jag. Härligt, stort grattis. Ja, tack så mycket.